jag heter Ines, idag ska vi prata om mål 14 och om jag inte förstår så ska jag trycka på denna. Välkomna till Ines mål! Hej Peter, hur mår vårt hav i Kungsbacka? Hej Ines, jo havet i Kungsbacka mår inte så jättebra faktiskt. Fisken mår lite dåligt i havet. Okej. Varför då? Jo, det beror ganska mycket på att människan har påverkat haven. Både i historien och nu. Genom olika... människan har varit dum mot havet. Hur gör man för att havet ska må bra? Man måste vara snäll mot havet. Se till att det är rent och snyggt. Så man inte kastar massa skräp där. Varför? Kastar folk skräp? Men det är nog för att folk inte tänker sig för. Så kastar de sina glasspapper direkt i havet när de ändå är ute och solar och badar. Okej. Okay. Det var den sista frågan. Var det sista frågan? Tack Peter. Tack Ines. Det är paus. Och nu ska vi tillbaka. Nu ska du börja.